30 sekunder. Femton sekunder. Och det är klart för start. Lopp 10. Här startar inte nummer 12 Hanflör med ras. Klart. Ett. Två. Kör. Där starten gått i det tionde loppet. Galopp direkt för duon. Två Bovary Face. Fyra debutante. Nu är det även galopp för 8 Borups Valmo, 6 Diva Ravina. Till ledningen nummer 1 Global Certificate. Här kommer nummer 7 Melby Jingle. Vi har även haft markförlust under vägen för 13-21 Kronos. Ledarskifte 7 Melby Jingle tar över före nummer 1 Global Sophisticate. Tredje invändet blir det då för 3 Happy Go Pepper först ut. Diskvalificerad nummer 6 Diva Ravina, Petter Karlsson. Diskvalificerad nummer 8 Borups Valmo, Örjan Kihlström. 500 meter på kilometer, tiden 16,9, leder gör nummer 7 Melby Jingle. Utvändigt nu nummer 9 Maltese Magic, andra utvändigt för 5 Arabo Brodda. Tredje utvändigt 10 North Dakota, fjärde utvändigt för 11 Global Virgin, fjärde inner 15 Stella Nova Race. Sist i andra spår 14 Nanny's Girl, sist på innen 4 debutante. Där fram i ledningen Erik Adielsson 7 Melby Jingle kommer strax upp för 1000 meter, passerar dessa på 17,4. Har utvändigt 9 Maltese Magic, andra utvändigt 5 Arabo Brodda, rygg på ledaren 1 Global Sophisticate. De är ute på slutrundan. Melby Jingle leder. Inga rörelser i fältet just nu med 900 meter kvar till mål. Så det är fortsatt ledning för 7 Melby Jingle. 7 Melby Jingle, 9 Maltese Magic, Marabou Brodda i andra utvändigt. Tredje utvändigt 10 North Dakota. Ute på långsidan strax upp till 1500 meter. Dit kommer 7 Melby Jingle på kilometertiden 15,6. Då kommer attack via tredje spår från nummer 11 Global Virgin, får ut framför sig nummer 5 Marabou Brodda strax in i slutsvängen. 7 Melby Jingle leder. 7 Melby Jingle, Marabou Brodda via tredje spår där bakom nummer 11 Global Virgin, 14 Nanny's Girl. Men just nu bra fart där framme på 7 Melby Jingle. 7 Melby Jingle, 9 Maltese Magic. Då kommer attack långt ut från 11 Global Virgin, 14 Nanny's Girl. De är väl samlade när vi ska inför upplopp. 7 Melby Jingle leder. 7 Melby Jingle, 11 Global Virgin, 14 Nanny's Girl långt ut via stretchen nummer 1 Global Sophisticate. Grepp just nu för nummer 7 Melby Jingle. Här kommer nummer 1 Global Sophisticate, den sista biten. Stenhårt mellan 1 och 11. Stenhårt!
create electricity. When you walk in, you suck my circuitry. Back it up to when people sweat it out. You always play it cool. I think I know you. I'm gonna bet that you like super chill. Vi kommer att avvakta med resultatet. Här är det 10:e loppet. Måldomarnämnden vill studera löpningsfilmer runt den sista kurvan. Så vi kommer att avvakta innan vi ger något resultat. Question. Do you kiss on the first date? Måldomarnämnden studerar alltså löpningsfilmer runt den sista svängen. När då har vi resultat ifrån lopp 10. Här segrar nummer 11, Global Virgin och Magnus Jakobsson. Tvåa blev nummer 1, Global Sophisticate, Victor Roslev. Tre, nummer 14, Nannys Girl, Kenecke. Ordningsföljd 11-1-14. Global Virgin som är uppfödd av Global Farm AB i Nackastrand. Det är Pettersson och Wik AB i Årjäng som äger. Birger Pettersson Wik tränar i sulken Magnus Jakobsson. Prisutdelare här är Magnus Rundgren. Global Virgin skräller i V75 avdelning 6 när hon tar karriärens sjunde seger för Magnus Jakobsson. Det är ju Birger Pettersson Wik i Årjäng som tränar och äger.
Magnus får ta emot priser av Niklas Winterstein från SRF Stable. Grattis! Tack så mycket. Vad tittar måldomarna på? Ja, tydligen så var det väl då i sista kurvan jag gick ut där, men jag upplevde det inte som något trångt alls faktiskt. Inte trångt alls? Nej. Hur arg har du blivit om du diskat? Ja, då hade jag inte varit nöjd eller? Hur nöjd är du nu då? Nej, men jättenöjd. Vi gjorde ett jättebra lopp och trodde väl att det skulle bli svårt kanske att räcka ända fram när det gick så sakta som det gjorde första varvet då. När kände du att hennes spurt biter så bra som den kan göra? Ja, men in på upploppet tyckte jag det bet väldigt bra faktiskt. Och såg att det hade inte så jättemycket sparat invändigt heller. Så att, då fick jag upp lite hopp. Grattis! Tack så mycket! Och Birger! Grattis! Tack så mycket! Tack. Är du gladast idag? Ja, jag tror jag är det. Det här är det roligaste jag har gjort på en travbana någonsin. Och sen, det är så mycket publik här också idag. Det är så extra kul. Och vem är Birger då? Får du presentera dig inför hela publiken? Jag är Årjängspojke. Ja. Så ja, jag kommer från Årjäng och så har min familj med mig här. Jag och Maja Ida tränar den här hästen ihop och ja, vi har det som vår största hobby. Det är så gött att vara amatör och komma hit och vinna på V75. Piska dit proffsen. Lite så, ja. Inte piska dit, men det är gött att veta att man är här och fightas. Det är det som är så härligt med trav, att man, ja, vi kan mötas på lika villkor allihopa. Vem är Global Virgin som vi tittar på då? Det är en 7-årig mär efter SJ's Kaviar. Det vet vi. Vad vet du som inte vi vet? Nej, men jag vet, alltså, hon är ju jätteduktig. Vi tog över henne när hon var 4 och då hade hon inte gjort någon start. Och sen så har vi tävlat på i 5-6 och det här är tredje säsongen. Och vi har ju, ja, jag säger till Magnus att vi ska köra in 1 miljon med den här och nu är vi på god väg. Hur firar man det här i Årjäng? Ja, vi är några stycken från Årjäng idag. Vi är 3 hästar som åker med Jonas Ås. Jonas Ås ska vara med SM här i nästa lopp och jag köpte en sån här stor champagne. Jag hade det här på känn. Trots du stod i 30 gånger? Ja, men det är ju... Ja. Hur stor champagneflaska köper du när du är favorit egentligen? Ja, men då är det inte lika kul. Det är ju några spelare som har haft det här klart för oss. Mario på Aftonbladet till exempel, han skrev ju det. Det är ju en luring, så han har ju klart för sig. Karka upp den ordentligt. Stort grattis. Ja, det ska jag göra. Tusen tack. Birger Pettersson, Vike, Magnus Jakobsson, Global Virgin vinner SRF Stables lopp.